där vi i krukar kan säga det. En Norrforsen dekorerad med vita liljor och idé. Men med en enkel tulipan, det på bemärkel sedan. Jag har den äran, du gratulerar. Med en enkel tulipan på bemärkelsedan. Jag har den äran att gratulera. Ja, det har blivit populärt och är så välment och kär. Men jag är säker att innan kvällen det kommer flera. En liten blomma så här planterad ute i en kruka kan säga mer än orrefors som är dekorerad med vita liljor och orkidéer. Men med en enkel tulipan nu på bemärkelsedan, jag har den äran att gratulera. Grattis, Robban!